Taif TV presenteras utav bra musik, kom till oss, vi kan ljud. JP Elektronikservice, reparation, service och försäljning av hemelektronik i Tranås. Det är match för Tranås AIF igen. Västervik hemma på fredagskvällen. Men först Jakob Johansson, jag får gratulera till första målet i A-lagströjan senast mot Kumla. Tack så jättemycket. Det var alltid roligt att göra mål. Berätta om målet. Jag tror det är Fille, Erik och Attu som snurrar bra i deras zon. Och de sjunker väldigt djupt med sitt lag. Så jag och Adam blev väldigt fria uppe på blålinjen. Så får de upp pucken och då bara kliva in och skjuta. Ja, det var ju ett snyggt mål och även ett väldigt viktigt mål i matchen. Ja, men jag tycker det viktigaste var att vi får in 3-3 pucken där och tar en poäng åtminstone. Ja, hur ser du för din egen del den här säsongen? Du har fått mycket förtroende av tränarstaben och du gjorde ju ett 10-tal matcher förra säsongen, men känns det som att den här säsongen är det på allvar att du har slagit in i A-lagstruppen och tagit en plats? Ja, det är alltid roligt att få spela mycket. Sen ja, det har varit mer än vad jag trodde från början. Så det är alltid roligt. Vad tycker du framförallt att du har blivit bättre på i år? Oj, det är väl allt i stort sett. Blivit lite smartare, lite snabbare, lite starkare. Västervik nu då på hemmaplan var en tajt bortamatch, 3-2 förlust där. Vad tror du det blir för matchbild mot Västervik på fredag? Ja, det är ett bra lag så blir det lika tufft i imorgon tror jag. Så vi ska, men spelar vi som vi kan så tror jag det går vägen. Ingen match för oss i onsdags. Hur har ni tränat de här dagarna när det inte... När det var spelledigt i onsdags? Vi har tränat bra, tuffa träningar med fys och sånt innan, så vi är redo. Vad ska vi fokusera på framförallt mot Västervik för att det ska bli en trevlig fredagskväll för alla taifare och för er? Nej, men det är väl att spela som vi kan spela. Vända spelet fort på dem och komma till snabba avslut och börja snurra deras försvarszon här. Då önskar jag lycka till mot Västervik. Tack så mycket.